Jag heter Stefan Rehn och vi kallas för Fiskpojkarna, Salutorets fiskpojkar i Åbo. Vi har jobbat här nu i dryga 19 år och vi är nu i andra generation de facto. Min kollega Teppos föräldrar jobbar här 17 år före oss. När vi började så var vi 9 fiskhandlare, nu är vi bara 2 stycken kvar här. Ja, vi följer ju med på daglig basis vad som händer ute där i skärgården. Hurdana väderleksförhållande det är, hur grumligt och smutsigt är det i vattnet, har vattnena klarna, vattentemperaturer. Vi har som direkt från början då varit hemskt måna om det etiska i fiskande. Det var en fiskare till oss ute i Nagu som frågade att vill vi att han ska blodtappa fisken. Vilket det betyder först att fisken efter fångsten så bedövas och sen vad heter det, skärs struphuvudet upp på dem och bloden tappas bort för att då fisken inte ska lida onödigt. Och plus ändå att kvaliteten också blir i helt annan klass. Våra kunder är i allra högsta grad mycket intresserade varifrån fisken kommer. Hemskt många gånger berättar vem som har fiskat. Vi vet ungefär var fiskelägena ligger. Okej, sen har vi vår fångstdatumlista och annat framme. Genom att vi känner våra fiskare och vet var de fiskar så vet vi också allt som oftast fångstmetoden. Att förr i världen så var det ju främst då nätfiske. Men i dagens läge på grund av vad heter det, det mycket kraftigt ökade sälbeståndet här i inre skärgården så har fiskarna varit tvungna att i allt högre utsträckning börja fiska med ryssjor, stora ryssjor. Okej, ryssjorna fångar ju fisk bara för ett mycket litet marginellt område. Men man får ju mycket mindre fisk med just de här ryssjorna, de är så stationära. Att nätfiske kan man ju ha som hundratals och hundratals meter. Ja, så i dagens läge det diskuteras hemskt mycket om alla gifter och sånt här. Men att till exempel nu strömmingen, att den är i dagens läge 3 gånger mindre giftig än vad den var på 70- och 80-talet. Den positiva verkan av att äta fisk som är oftast 20 till och med 40 gånger större än de faror som finns i.